Pizza är något som vi alla älskar. Man kan toppa det med skinka, ost, till och med banan eller precis vad man vill. Men fisk på pizza, det hör kanske inte till vanligheterna. Jag älskar pizza, men med fisk, jag är lite skeptisk till det. Men det låter som att vi har en utmaning på gång. Vi ska nämligen göra pizza med en av Sveriges vanligaste matfiskar. Fisken vi ska laga pizza på är ingen mindre än abborren. Den brukar man ju steka, röka eller grilla. Men på pizza är vi på väg att göra Sveriges första abborrepizza. Vad tänker du om jag säger abborre på pizza? Hur låter det? Inte så gott. Bra jobbat! Härligt. Vi ska ta oss från Stockholm hela vägen ner till Malmö. Och Malmö är känt för deras grymma streetfiske. Så innan vi tillagar vår abborrepizza måste vi självklart prova att fiska mitt i Malmö City. Du vet där jättan simmar i vassen. Och räven smyger på bron. Där i garaget man kokar sitt eget. Där vill jag fader mig bo. För vem vill leva i en mystack? Där folket är tryggt och elak. Vi ska möta upp våran vän Hotan. Som vi ska vilja påstå är något av ett proffs på just det här fisket. Men innan vi åker ner ska vi läsa lite kommentarer. Theo Fischer kommenterar: jag tror Hanna och Sara borde söka till mästerkocken. Tack Theo för att du tror på oss. Andreas Godin kommenterar att han fyller år idag och att hans hjärta skulle värmas av ett grattis. Så stort grattis på din födelsedag från hela Team Galant. Han skriver även att han vill ha en ny matkamp, tjejerna versus killarna. Och det kommer du definitivt få se snart. Bilar 26 kommenterar: snälla kan jag få en hälsning. Jag kollar och gillar varje video ni gör och jag ska fiska idag. Bilar 26, skitfiske på dig. Antonio kommenterar att jag och Hanna är de mest underhållande som han har sett i ett kök och att vi borde starta ett matlagningsprogram med mer catch and cook. Antonio, vi hör dig och jag lovar dig, det kommer. You can also call this the most thrilling fish story you ever encountered. Oh, here's another pike looking for a meal. Nu har vi äntligen tagit oss till Malmö kanal. Sara, hur känns det? Det känns sjukt roligt. Och jag är faktiskt taggad. För det känns inte som att det finns abborrar så här mitt i stan. Och det är faktiskt första gången både du och jag fiskar så här streetfiske i Sverige. Så jag är sjukt taggad på att se vad det kan leverera faktiskt. Vi ser ju Hotan där nere nu. Så jag tycker vi går dit och snackar lite med honom. Så kul att äntligen vara här, Hotan. Ja, eller hur? Ja, superroligt. Välkommen. Tack snälla. Ja. Och Hotan, vi har ju hört att du kallas typ kanalkungen. Vad är det baserat på? Varför säger folk det här då? Det är baserat på hur mycket tid man har lagt ner här. Mm. Så du har fiskat här i hur många år? Aktivt, 15 år. 15 år? Aktivt. Berätta lite, vad är det för typ av vatten som vi fiskar i eller på? Vi fiskar i Malmö kanal. Ja. Och vattnet härifrån, det är anslutet till Öresund. Mm. Så mycket fisk som kommer in från kanalen är från sundet. Som kommer in här av olika anledningar. För att äta, för att leka, ja, och simma runt. Och det finns chans på abborre, gädda, torsk, skrubba, sandskedda, horngädda, makrill. Wow. Sillen är igång nu och abborren jagar då. Cool. Vi hoppas de gillar våra beten också. Jag hoppas det också. Ja. Men hur skulle du säga, hur ska vi fiska här? Vad ska vi använda för beten, teknik? Just nu ska vi använda små beten. Mm. Carolina, de är väldigt försiktiga. Så små beten är väldigt bra för att i och med de är försiktiga så är det lättare för dem att ta ett mindre bete än ett stort bete. Okay. Så vi ska köra gickfiske. Skitkul! Vi är så taggade så jag känner att vi måste rigga upp spöna och köra igång. Verkligen. Och se vad vi kan göra. Vi kör! Så Hotan, du har förberett dropshot här till mig. Det stämmer. Jag har gjort en rigg. Den är ungefär en 50 cm. Med en liten dropshot-krok. Mm. Och hook. Ja, yeah, monkey grab ska vi börja med. Ja. Och jag tror faktiskt mycket på den. Vad du gör nu, du kastar. Låter sänket komma nära botten. Och det du ska tänka på här är jättemycket sjögräs. Så yeah. Gör ibland snabba lyft så du får bort sjögräsen från vikten. Mm. Så lämna den nära botten och så fiska hem den sakta. Antingen lite släpande eller jiggar upp den med spötoppen lite. Fattar. Så hoppas vi att hugget kommer. Ja, jag är så taggad nu. Yes, så. Då kör jag igång. Tack snälla. Så Hotan, vad har du fixat till mig här?
Vad jag har fixat det där, det är en Carolina rigg med en carabus och 5 gram tungsten bullet. Och så kör jag en tafs på 0,22 för att inte få mycket vikt på betet och så slipper man sjögräset. Mm. Så nu använder vi en offsetkrok för att skydda betet från att fastna i gräs. Super. Så vi hoppas och håller tummarna att du får en fisk. Det gör vi! Nu vill jag ta första kastet. Ja, skitfiske. Tack! Riggade och klara. Är du redo för första kastet? Vi kör. Okej, det är klassiska. Akta! Nej, kroka inte mig. Första som händer. Ja. Let's go! Let's go. Hanna, känns det helt sjukt att stå så här mitt i stan i solnedgången och fiska? Det är helt sjukt, det här är coolt alltså. Kolla vad fint det är. Är du redo för första hugget? Jag känner att det kommer komma när som helst, jag vet inte varför. Men så känner jag alltid. Men man kan ju få typ hur mycket arter som helst här. Ja, torsk till och med. Och jag ska tänka på, som Hotan sa, att det är mycket gräs här. Precis. Så man ser ju när man är på botten och sen måste man liksom rycka av gräset från vikten. Men det känns som att man kommer känna hugget tydligt om det blir rätt här. Jag står här med Alex och du kommer ju fiska lite med oss här ikväll, eller hur? Ja, precis. Och jag och Hanna, vi är inte bara här för att streetfiska, utan vi är också här för att göra förmodligen Sveriges första abborrepizza. Och när jag säger abborrepizza, vad är din spontana tanke? Ja, alltså det låter lite unikt. Ja. Det gör det. Vad tror du att det smakar? Ja, det kan ju smaka gott faktiskt. Hade du valt det om det fanns på menyn? Det är tveksamt. Det är tveksamt. Vårt mål är att vi i alla fall ska göra Sveriges godaste och enda abborrepizza på den här resan. Ja. Tror du att vi lyckas? Ja, det låter spännande. Ja, men grymt. Och vi ska faktiskt byta till nästa ställe nu, för vi har fiskat av här hyfsat bra. Och just nu så verkar inte fisken vara aktiv här. Så vi ska gå en bit och se om vi hittar lite aktiv fisk. Okej, ut i kanalen. Och sen... Det är ganska lätt att ha kontakt med betet och känna botten här, för det är liksom inte... Det är ingen vind, ingenting, så det är... Det är kul när man kan ha bra kontakt med betet. Och nu är man ju taggad. Tänk om det blir så hårt hugg så att man ramlar i. Räddar du mig då, Hanna? Ja, jag räddar dig, bror. Nej, jag hade ett hugg. Hade du? Ja, det hade jag. Vad var det där? Vad var det? Var det du? Du hörde väl? Hanna, du såg väl? Driver du? Du är värsta plasket! Skämtar du? Jag hade ett hugg och Sara såg någonting där på ytan, så de är ju här någonstans. Så vi fiskar här ett litet tag till så får vi se. Alex gjorde ett kast nära kanten här och fick precis en jättefin abborre. Vi ska försöka få upp den nu. Ja, så nu ligger den här nere och väntar på att bli hovad. Så snyggt. Det där verkar de ha gjort förut. Nu kollar vi på den. Åh, vad fin den var. Den är rolig. Bra jobbat! Härligt. Riktigt härligt. De finns ju här. Ja, den här kan man ju tydligt se att den är olekt liksom. Så dessa fiskarna måste man vara väldigt varsamma om, för att annars så... Nu i och med att det är så nära lek som det är, så får man sätta tillbaka dem väldigt försiktigt. Så nu får den gå tillbaka. Kul! Okej, här har vi vår lilla Ned-låda. Och de två färger vi har är ju Junebug och den här Pumpkin. Jag kör Junebug, det är alltid ett safe card. Och då kör jag Pumpkin. Kolla, vi köper den.
Ned Jig redo att köra, så nu tar vi dem. Om de inte tar på Ned, speciellt Junebug, då vet jag inte vad det är för fel på dem. Så första kastet, nu känner jag att nu tar jag dem. Hade du hugg? Snyggt. Försök fiska den, jag kommer säkert ta igen. Jag bytte ju till Ned och direkt så hade jag hugg. Men jag tappade den. Men jag känner nu att den kan komma när som helst. Både jag och Sara är helt redo här. Snart så. The next morning. Hotan, har du varit här hela natten eller? Nej, jag körde tidigt morgon och hade faktiskt bra fiskat. En minut innan ni kom. Och tog en riktigt tjock abborre. Det är de där minuterna som räknas. Tror du att vi kan få något mer nu? Ja, vi hoppas på det. Vi håller tummarna. Vi håller tummarna. Men jag står redo med måttbandet och är taggad på att se hur stor den här fisken är. Ja. Så vi måste ta en titt på den. Ja. Åh herregud, vad tjock abborre. Gud vad fin som ja, tog riktigt nu fin. På morgonen. Herregud. Ja. Vi blöter den här och sen så ska vi mäta och se hur lång den är. Spännande. Det här ser jag att Hotan har gjort förut. Han har rutin på att mäta stora fiskar här i Malmö kanal. Jag vill lägga den här försiktigt på mätstickan och se hur lång den är. Vad får vi den till? 42 va? Ja. 42 centimeter. Det är ingen liten fisk. Det är en jättefin fisk. Snyggt jobbat Hotan. Den här ska alldeles snart gå tillbaka. Men Hotan, jag ser att du har kört med en monkey brute här. Ja, precis. Jag använde den faktiskt första kastet och det small på rätt snabbt faktiskt, så riktigt bra. Så jag och Hanna ska alldeles snart börja fiska och vi kommer väl köra på något liknande. Men bra jobbat Hotan. Tack så mycket. Den här får gå tillbaka. Nu när man har fått se vilka grisar som simmar runt här, då är jag så taggad på att börja fiska. Så jag och Hanna måste lägga upp våra spön och vi har ingen tid att förlora. När man fiskar så här på land, då gäller det att inte stå på samma ställe för länge om man inte känner aktiv fisk. Så vi har rört oss lite runt här i Malmö stad och kommit till ett nytt ställe. Och vi har blivit instruerade att lätta jigghuven och små jiggar. Det är det man ska göra. Så jag kör med en nedskalle på en liten sån här monkey grub som har en liten curly tail. Så får vi se om det levererar idag. Varför förstör ett vinnande koncept och kör med monkey brute och ett nedhead? Yes! Snyggt! Snyggt Hanna! Oh shit! Är den tung? Nej, inte så. Eller jo, lite. Vad är det för något? Jag vet inte, jag ser ingenting. Hanna! Yes! Alltså, det är en fin abborre! Det är en riktigt fin abborre. Fan vad skönt, jag bara kände. Aldrig. Först trodde jag inte på det, sen bara yes! Hota en hover åt mig! Sådär! Yay! Det kommer verkligen när man minst anar det. Det var lite så här, om jag kastade och tänkte så här, och så bara kände jag den. Alltså vilken känsla jag har, rysningar. Så kul Hanna, alltså välförtjänt. Det här är känslan, jag är stolt. Tack. Första street fiskar jag abborren va? Så coolt, jag vill verkligen se den nu. Vi tar en titt. Mm. Kolla, vad fin. Vad duktig du är Hanna. Tack så. Välförtjänt. Ja, ni hjälpte ju mig också, Hutan, Alex och Sara. Jättefin. Kul. Bra jobbat, var det bra hugg? Det var, alltså ja. Den bara satt på. Den bara satt, alltså alla hugg är ju roliga så länge det hugger liksom. Vad kul. Men vi släpper tillbaka. Jag bakar den på en gång. Så kul! Nej, jag fick! Det var så sjukt! Vi kom till den här nya platsen, jag har tagit på riktigt 4 kast. Snyggt, Hutan! Yes!
Det var så sjukt. Jag har på riktigt tagit 4-5 kast på det här stället. Och så smackade den här på. Så kul! Och Monkey Brute levererar i vanlig ordning. Hej då fisken! Simma lugnt! Vi har fiskat på den här platsen ett tag nu, men fiskarna är inte lika aktiva längre. Nej, det är det inte. Vid den här tiden brukade det dö ut. Vattnet har sjunkit och solen står på, så de simmar runt en hel del platser. Så vi tänkte passa på att äta pizza. Ja, men brukar det vara lite seger under dagen, och när ska man fiska igen? Under dagen brukade det vara segt, och jag tänkte på kvällen är den heta perioden och tidig på morgonen. Det är då vi har haft bra fiske, ja, faktiskt. Ja. Så då går vi till din pappas pizzeria och bakar pizzan. Vad tänker du om jag säger abborre på pizza? Lite konstigt. Hade du vågat? Jag hade nu testat det, men jag tror inte det riktigt passar. Det låter faktiskt väldigt skumt. Ja. Ja, jag hade testat, men jag tror inte jag vill testa det faktiskt. Inte? Nej. Jävligt konstigt. En jättestor fisk. Inte så gott. Tveksamt. Hade du vågat prova det? Ja. Nej, fy fan. Nej, fy usch. Nej. För jävligt. Nej, tack. Probably not. Maybe. I think it's a no for me on that. Vad tänker du om jag säger abborre på pizza? Hur låter det? Det blir jättebra. Det blir jättebra, tror du det? Ja. Det låter gott. Vad du inte har på pizza, då har du gått in på session. Tack för ditt svar. Tack snälla. Är det allting gott? Allting gott på pizza. Helt rätt. Supergott du. Får man smaka? Vi har nu tagit oss till Hylje i Malmö, och vi står utanför matstugan Grill och Pizza. Och det är faktiskt en av de äldsta gatuköken som finns här i Malmö. Det ska bli en ära att få laga vår abborrepizza i det här köket. Ja, precis. Idag ska vi träffa min pappa, och vi ska baka pizza här hos honom på hans matställe. Tjena! Hej. Tjena, tjena! Tjena! Hej Sara! Hej. Trevligt! Hej Hanna! Trevligt! Så hur länge har du ägt den här restaurangen? Det snart det blir 20 år. Oh, 20 år, det är jättelänge. Ja, det är länge. Får jag fråga, vilken är den mest sålda pizzan? Kebabpizza. Är det så? Ja, gyrospizza. Vi tror att vi satsar mer på kvalitet, som är viktig. Vi lägger alla grejer på pizza lagom. Inte mycket, bra. Inte lite. Det är perfekt. Och alla kunderna är nöjda. Ja, det är helt perfekt. Och vi gör bottenpizza jättetuna, som alla älskar. Ja, det älskar jag. Ja. Vi ska ju göra abborrepizza. Ja. Så vi har abborrefiléer som vi ska lägga på pizzan. Hur tycker du det låter? Nej, vi testar det inte, men vi kan testa nu. Vi kan testa? Ja. Då får du visa oss hur vi ska göra med degen, tomatsås. Vi får gå igenom det steg till steg. Jag kan hjälpa er. Ja, vad snäll. Tack så mycket. Vi kör igång. Vi kör. Ja. Det verkar ju ändå lovande med abborre på pizza. Det var lite olika reaktioner från folk vi intervjuade, men det kommer bli spännande, tror jag. Det tror jag. Och Hashim, han var ju inte helt anti-fisk på pizza, så vi får testa. Men jag börjar faktiskt bli nervös, för 20 år har han ägt den här restaurangen, så han är riktigt proffspizzabagare. Så det är press på oss att göra bra ifrån oss. Och om det blir gott nu, då kanske vi får ha en egen pizza på menyn. Ja, de står här bakom och bara nej. Hanna Sara special abborre pizza. Nej. Det är mycket som står på spel, det är det. Hej tjejerna, ni måste byta kläder. Ni får inte göra pizza. Men det är klart. Du måste vara klädd direkt för att göra pizza. Så har det här, det ska bli kul. Vi byter om nu då på en gång. Vi ses ombytta och klara. Ja. Ombytta och Klara, redo att baka pizza. Yes. Vad är första steget i en pizzabakning? Vi måste ta åt degen från kylen. Ja. Som jag har gjort och förbereda för er. Och
vi måste öppna dem. Det blir runda. Ah, nej, knåda. Ah. Knådar man den då? Ja. Okej, okay, så första steget är att knåda dem. Yes. Runda och fina. Jag kan visa en av dem om ni vill. Ah, ja, jättegärna. Vi tar degen i händen och gör så. Vi tar lite kant på pizza. På degen. Aha. Och vi lägger här. Runda med handen. Oh, jag alltid vill prova att göra min egna pizza. Oj, oj, det här är teknik dock. Ja. Man kan inte flytta i mitten. Degen blir jättetunna. Lätt den gör. Oh. Lägga här. Forma lite här. Det där såg inte så svårt ut, men han har också gjort det en miljon gånger förut. Mm. Jag tror att det ser lättare ut än vad det faktiskt ja, det är. Jag så jag tror att vi kommer få öva några gånger. Men det känns som att man har finessen i händerna. Eller alltså, det känns som att jag har det. Man har ju ätit pizza i sina dagar. Ja, det har man. Vi ska börja prova. Ja. Mm. Okej, då ska jag göra så här då. Vänta, mycket mjöl. Och sen börjar man liksom knåda ut den så här. Men vad... Något sånt där, ja. Och sen lite... Kolla! Kolla här då! Oj. Oj. Det krävs lite... Oj, det blir en avlång pizza. Vänta. Så. Och sen lite kan man göra här också. Nej, det är fel. Gjorde jag fel? Ja. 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 Ah. Så. Sen så ska jag tack för att jag fick hjälp. Sen ska jag dra lite här va? Ja. Det är verkligen lätta fingrar måste man ha. Lätta fingrar. Det har någonting här. Så, det var min. Jag är nöjd. Nu är det Saras tur. Okej, nu ska vi se om jag kan göra det här bättre än vad Hanna kan göra. Mm. Vad lätt jobbat den här degen. Så, och sen nu har vi kanterna. Vad var det för sen då? Sen skulle vi... Nu behöver jag lite proffshjälp här. Vad var nästa steg? Du ska öppna lite mer i rätten. Ja, ja sådär ja. Lite mjöl. Mm. Proffshjälp. Så, och nu ska vi jobba ut den här. Åh, kolla vad rund och fin den blir. Nej, men det gick sönder nu. Jag skrattar upp lite där. Vänta. Så. Så, den är lagad. Nej, det tål i den. Vänta. Inte vi gör. Vi gör om den här gången. Så. Så. Så, nej, vi fortsätter. Så, vi gör om. Sara, du är jättedålig på det här. Jag tror faktiskt inte att Hashim kommer anställa mig till att bli pizzabagare i den här pizzan. Vad har du gjort? Alltså jag skäms att vi var här i den fina restaurangen och du förstör hans deg. Den är likadan som abborre. Ja, ah, den ser ut som en abborre. Ja, då är det väl godkänt, eller hur? Ja. Ja, men då så. Vi köper de här. Ja, det ser bra ut. Nu ska jag lägga pizzasås på degen och göra en riktig pizza. En riktig pizza? Varsågod. Har du provat någon gång att äta utan tomatsås på pizza? Ja. Är det gott? Den är gott också. Jaha, men jag vill ha tomatsås på min. Ja. Ja. Det är klassisk pizza här. Han fixade till min deg lite fint här. Jag har faktiskt sett att de gör, vänta, jag kanske ska ta lite till. Så här, och sen så snurrar man runt så här. Det här. Mycket bra, Anna. Du är duktig. Jag hörde att jag var mycket bra. Alltså pizza bagare kanske är min nya grej. Jag tror faktiskt det. Jag ska ta lite till sås. Nej. Nej. Jag är klar. Ute i kanterna va kanske? Nej. Nej. Så. Klart. Så. Mer behövs inte. Nej. Du är också duktig. Tack. Anna. Vi vet vart osten finns och det skulle jag säga är typ det grundingrediensen på pizza. Vi fick lära oss att man måste ta så här. Får jag det där och dig nu vill eller? Du ha det? Ja, men jag vill ha mycket ost. Lägg det i min hand. Så. Tack. Jag vill ha mycket ost. Så någonting. Man ska liksom inte
överdriva med toppingen. Det ska vara en perfekt grad. Som Hashim sa i början, det ska inte vara för mycket av någonting. Det ska vara lagom av allt. Ja. Eller hur? Sara? Ja. Ta med lite mindre för det är inte riktigt lika mycket pizza att lägga upp på här. Då. Kolla tekniken. Vi vill ju inte ta upp Malmöiternas Malmöabborrar, så vi har tagit med oss abborre hela vägen från Stockholm. Ja, den smakar säkert bättre för att den är från Stockholm också. Det vi fick höra nu är att vi ska lägga abborren först, alltså efter osten, för den ska suga sig in och tillagas i tomatsåsen. Så vi lägger på den här nu och sen får vi toppa lite med vad vi vill. Paprika, lök eller... Ja, du får välja vad du vill ha på din. Spännande. Och jag själv. Ja. Så vi börjar lägga på det här nu. Ja. Jag sprider ut dem lite. Det ska vara ganska mycket för man vill ju faktiskt känna smaken av den. Tror jag. Om det är gott. Jag kommer toppa med paprika och lök. För att, men var det som sa det? Jag tror Hutan sa att det är bra med paprika och fisk tillsammans. Jag kör bara lök på min så får vi se om det blir någon skillnad. Mm. Det blir spännande. Nu är de klara, eller först ska de ju tillagas i ugnen. Men hur tycker du de ser ut? Kanon. Kanon. Jag har gjort bästa. Åh, hoppas de smakar gott. Ja, ni är duktiga. Men jag gör inte lite ont i ditt pizzahjärta och ser den här pizzan som inte är helt rund. Du får vara ärlig. Nej, det är ingen problem. Det är ingen... Pizza, det är pizza. Ja, smaken, ja, eller hur? Smaken, det är viktigt. Mm, ja. Okay, men då tjoffar vi in dem i ugnen nu. Yes. Ja. Är det någon sorts teknik för det här? Kolla. Ja, Sara! Ja, kolla. Ja. Proffs, eller hur? Mm-hmm. Där. Och sen... Så! Snyggt! Ja, ja. Oh, tack! Oh, yes! Ja. Snyggt, Hanna! Yes, oj vad stolt jag var. Okej. Okay. Akta! Yes! Pizzorna är i ugnen. Hur länge ungefär ska de vara inne? Mellan 8 och 10 minuter. Ja, då ses vi om 8 till 10 minuter. Det är dags att ta ut pizzorna från ugnen. Det luktar gott! Mm. Så, det viktigaste av allt. Organo. Nu finns det bara en sak kvar att göra. Och det är att provsmaka pizzan. Och slicea först. Slicea först. Och säkert god. Ska vi börja samtidigt? Skåla. Tar du en abborre? Jag tog en jättestor grej här. Oh my god, det här var typ det... Alltså, folk kommer tro att jag ljuger om jag säger att det var det godaste jag ätit, men det var... Helt seriöst, jag var skeptisk till abborre. Jag gillar inte fisk generellt så mycket att käka. Men det här, alltså... Jag ska prova att ta liksom... Bara abborre så här. Vad bra tillalad. Den här får 5 av 5 toasters. Om den här fanns på menyn, då hade jag nog vågat ta den faktiskt. Absolut. Ja, den här får faktiskt 5 poäng av mig också. Gör det väl bra, Anna? Vi sparar lite, för vi tänker att Hutan och kocken ska få avgöra också. Mm. Dags för er att provsmaka den här goda pizzan. Vad har ni för förväntningar? Jag har höga förväntningar, det är abborre. Och det är första gången på mig. Så... Har ni varit duktiga? Du var duktig lärare. Ja. Ja, smaklig måltid. Tack så mycket. Tack så mycket. Mamma mia! Oh. Mm. Det är faktiskt gott. Var det gott? Det är gott. Jättegott, va? Sant. Ja. Vad ger ni för betyg, 1-5? 6. Oh. Jag ger 5 betyg. Det smakar jättebra. Det gjorde ni bra. Vad kul att pizzan var så uppskattad och ja, den var ju godare än förväntat. Alltså den var asgod skulle jag vilja säga. Ja, och du gillar ju typ inte fisk så mycket. Nej, det här är någonting jag hade på riktigt kunnat beställa om jag vill ha pizza. Ja, faktiskt. Gott. Grymt. Nu taggar vi hem och ska spela kod. Käka gött och köra en podd. Hej då alla anglers, botten är nådd. Over and out from Monkey with a Rod. Tack så jättemycket för att vi fick göra våra pizza här. Välkommen alltid. Nu kan vi få kanske ha en egen på menyn. Ja, ja. Absolut. The life cycle of the pike goes on forever.